Det är ett konstverk, ja visst, ett offentligt sådant som doneras, men samtidigt så har det då ett tema, det vill säga förhållandet mellan Sverige och Finland. Och ett motsvarande konstverk av en finländsk konstnär har donerats till Stockholms stad, och nu har vi då en svensk konstnär vars verk då doneras till Helsingfors stad. Detta konstverk och systerverket Ör tal i Stockholm fångar på ett fantastiskt sätt vårt speciella band till varandra. Tack, Kitos! Konst, inte konstigt. Konst är härligt. Utan konst så drar vi alla åt skogen. Leve konsten för alltid. Det viktigaste verktyget en skulptör och även en arkitekt har. Det ena är ju ljuset och det andra är ju tiden. Och kan man inte föra in dem i sin verkstad, då kommer man ingenstans. Mm. Så tycker jag. Man får ett sånt här verk, det handlar ju om tre parter. Man kan säga platsen, beställaren och konstnären. Och vi tillsammans skapar ju grogrunden för ett arbete. Och utifrån det har jag fått vara helt i fred. Jag har inte haft några pekpingar, inga egendomliga eller några form av inslag. Utan jag har fått vara i fred och jobba. Och när man jobbar så jobbar man ju förutsättningslöst. Vad ska det bli? Jag brukar börja på det viset att jag ser mig om i min ateljé. Vad har jag? Finns det någonting i det jag har gjort som jag skulle kunna använda? Så att det är inte det att jag ska plötsligt hitta på någonting, utan jag vill känna en förankring i det där jag står som konstnär. Och då blev det så här. Namnet kommer ifrån skulpturen. Skulpturen ville heta så. Uppdraget ville att skulpturen skulle heta så. Det handlar om tro på det som vi vill förverkliga. Det handlar om hopp för att kunna genomföra det förverkligande utav bättre och bättre värld. Kärlek är nödvändigt. Inget blir utan kärlek. Så tro, hopp, kärlek. Varsågoda.